Ja, det här är ju Matteus kyrka som kommer bli slutkronan i en lång process för Matteus, gamla Matteus församling, innerstadsförsamling, som egentligen har varit utspritt på flera olika håll och med församlingshemmet på andra sidan, spårvagnen och sen en kyrka som inte riktigt uppfyller dagens krav på både bestämmelser, utrymning och men även få funktion för all den verksamhet man vill bedriva i kyrkan. Så redan 2012 så började man titta på hur man skulle vilja ha det och man sålde församlingshemmet och man hyrt lokaler här i stan mitt emot lite närmare och samtidigt har jobbat med processen för att få flytta in församlingsverksamhet i kyrkan. Och det är i det sammanhanget man kommer underfund med att den här är nationellt riksintresse. Jag har sett att jag har ritat två likartade, en i Lund och denna. Men den här är så oförvanskad så den dömdes att den var av nationellt riksintresse. Och det låter sig inte göra så att vi bygger in ett församlingshem i kyrkan. Och därav blir det då en process att göra en tillbyggnad som också tar sina år med tillstånd och sen produktion. Och det var färdigt i mars 2020 den här tillbyggnaden. Och nu kvarstår då att göra en ordentlig genomgång av kyrkan. Det är allt från el, alla sådana här bestämmelser, nya moderna bestämmelser med brand. Det ska vara talande larm och alltså få det uppdaterat till dagens status. Men också ta hand om och återta en del av den skönheten som fanns i kyrkan. Den nygotiska syrligheten som man byggde in på 50-talet. Ville dölja, som jag sa, ville kapa det predikstol och altaruppsats och dolde de vackra träkonsolerna under läktarna. Det skulle liksom bara vara enkelt och stramt. Och den här siligheten från nygotiken försvann lite grann. Så att nu är vi här och nu till nästa årsskifte, till kommande årsskifte så är förmodligen processen klar och även Matteus kyrka kommer då att vara i sin fulla glans igen. Ja, från början så var det ju väldigt höga ambitioner man skulle då installera vattenburen golvvärme och så vidare. För det är ganska kallt här i kyrkan. En stor kyrka har relativt få radiatorer och många fönster. Men när det väl kom till skott och man började se slutsumman för det här så blev det en kraftig reducering och ett beslut att bara göra de allra nödvändigaste åtgärderna. Så det försvann. Men utöver det så har man ju då sett det som säger el och VVS och de bitarna. Och som man måste, det som har att göra med utrymning och brandskydd överhuvudtaget är ju väldigt, väldigt mycket stramare krav idag än det var tidigare. Men också ta hand om alla ytskikten, måla bänkar, rengöring taket som konservatorerna har gjort. Asbest var det i tätningsmassan på uppe fönstren på koret som var tvunget att sanera så man inte får ha kvar. PCB där uppe, före det så sanerar vi asbest under i krypgrunden. Var det massor med asbest som vi gjorde året innan, har inte legat i entreprenaden. Så det har varit allt möjligt, men de bitarna är, ser ju inte, utan vad som besökarna kommer att se i den här fantastiska byggnaden. Man har återskapat eller återbytt ut den gamla gasljusbelysningen och fått den så elektrifierad och med LED-belysning. Man har tagit fram de här konsolerna och man kommer av en delvis att bevara av såna dekormåleri som har funnits tidigare. Det har funnits kvar där måleri på väggarna, långhusväggarna, och det har funnits dekormåleri i koret som är ju övermålat sedan 50-talet. Och som har varit olika skick och ganska dåligt skick också på norrsidan. Så att vi har valt att bara då lämna visningsytor kvar så att man ska få uppfattningen om hur det har sett ut. Det är egentligen kanske till och med kunde säga att det kanske är lite överdekorerat. Om all den här dekoren hade varit kvar som provbil så hade det varit ganska mörkt och tungt och rörigt rum. Nu blir det en harmoni i det här. Man också återför med eklasering så att säga, på bänkar. Och den här blåa färgen som är lite obekant för kyrkan försvinner på det sättet. Så det blir en fantastisk, harmonisk och otroligt vacker kyrka.
Och givetvis med hjälp med dagens moderna belysningsteknik också, där kan man göra smalstrålande och kan äntligen få se det här taket som blir fantastiskt mycket renare eller mycket ljusare bara genom rengöringen, tänker jag. Ja, absolut. Vi var ju här och besiktigade Matteuskyrkan 2017, tror jag det var, om det var 16, för att titta på det arbetet. Och då uppfattade man inte riktigt dekoren i taket, för den var så mörk av smuts och sot. Och nu har ju vi gått över alla ytorna i taket, och det har ju arbetet har utförts från en fantastisk ställning som har liksom fyllt hela den här mastodontkyrkan. Och nu är ju ställningen riven och man ser resultatet, och det är blir så mycket ljusare och finare än vad det var tidigare. Det har varit ett jättespännande projekt och väldigt, väldigt, väldigt roligt och utmanande också, såklart. Kyrkan är ju väldigt stor, så att det har varit lite, i början lite svårt att greppa liksom omfattningen på vårt arbete. Men så här i slutskedet så är vi väldigt nöjda. Och förutom ytskiktet så har vi faktiskt gjort en del små byggaktiviteter. Det är så att ursprungliga sakristian är återtagen, som ligger bakom altaruppsatsen. När man har tidigare då här, som 50-talet, haft en sakristia borta i den delen. Och den inkräktar ju också ut här i kyrkorummet. Så vi har återfört den symmetrin, öppnat upp den och återtar istället den sakristian som finns där. Och sen självfallet också så måste man ju se över det med toaletter, med tillgänglighet. Vi har ju som tur är en entré i markplan, så det är inte problem så. Vi behöver inte en ramp på utsidan, men däremot man behöver ha en rätt tillgänglighetsanpassad toalett. Och det kommer också bli i slutmomentet här med en ramp med tillgänglighet också även upp till koret. Så även de här bestämmelserna som ju också är enkelt avhjälpta hinder och lagstiftning på egentligen, att det ska vara lika för alla, ska ha samma möjlighet. Men valet, det tycker jag är lite spännande att man ändå valde att ta den här sakristian, just för att få, det är väldigt trångt här. Man har dopfunt och sen så om hela familjen ska samlas runt den så är ju predikstolen väldigt nära, så det är liksom risk att man slår i huvudet nu när den är sänkt så pass. Det behövs det här utrymmet man öppnade upp tillbaka och får den ursprungliga symmetrin tillbaka i kyrkan. Vårt arbete påbörjades i oktober 2020 och då började vi med att rengöra taket och åtgärda skadat dekormåleri. Nu är ställningen riven och nu gör vi det arbete som man kan göra från golvet. Och då arbetar jag just med att retuschera ett dekormåleriparti i koret som tidigare varit övermålat. Det övermålades antagligen på 50-talet. Man tyckte att det var för krusidulligt och för mycket, så då målade man över färg med någon grå beige färg. Nu tyckte man att det var roligt att få se en bit av det här dekormåleriet som finns gömt under och delvis ganska skadat också. Så det var troligtvis en av anledningarna till att man målade över de här målningarna. Det jag gör nu är att efter vi har frilagt är att man tar fram det här måleriet. Det kan man göra på olika sätt. Det har vi alltså skrapat fram bort eldfärglager för att ta bort det här originalmåleriet. Och måleriet var inte riktigt i perfekt skick, så då retuscherar jag upp de skador som är, så att man får en hel uppfattar måleriet i sin helhet efter vårt arbete är slutfört. Ja, men det ska vara så fantastiskt att komma hit på invigning och sen att få församlingen och Sankt Olofs församling att ha denna nästan katedral med så fina kulörer. Det kommer att vara en sån harmoni att komma in i det här rummet, och det finns så mycket att titta på.
Så jag tror säkert att det är många som kommer verkligen att känna lite wow över det här. Ändå är det ju alltså egentligen inga ombyggnader alls. Det är inte så att vi har flyttat och kapat och slängt ut bänkar och sånt där. Det är väldigt sparsmakat. Det är nytt men ändå allt det gamla unika finns kvar. Men med en helt annan färgsättning. Man återgår till det här ursprunget. Det kommer att bli en sån harmonisk och fin kyrka.